Okay, it begins. Should not be played to win. Focus on immersing yourself in the game's world and story. Do not worry about when and how to save during gameplay. The game will take care of that for you. When you want to leave the game, just choose to save and exit. You can then use continue to return to where you left. Okej, det värsta grejen här då helt enkelt. Bara. Try not to fight the enemies encounter. Instead, use your wits, hide or even run if necessary. Didn't play light, but it's more okay. And because of that, it's wild to set up the camera cable like the use the slider console below to do so. I set the right, it's barely visible. So I hope you enjoy immersing yourself in the world. Tjena allihopa. Nytt spel på G. Ny Let's Play. En blind Let's Play. Jag har alltså aldrig kört detta hela mitt liv innan. Fick precis nys om att det ska vara ett fräckt litet horrorspel. Så jag ska sänka ljudet här en aning till. Tror så att ni kan höra mig också ganska bra eller så. Vi får se. Let's start the game. Okej. Ser vi vad som händer. Loading. Jag är sjuk just nu så att det är därför jag hade inte så mycket annat att göra. Jag kände att någonting får man hitta på. Varför inte mysa till det med lite skräckspel. Amnesia. Let's play Amnesia med räcken. Släck ner hela rummet här. Tänt en liten lampa. Stay from me och på med hörlurar. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... I am Daniel. Oj, jag kör nu alltså. Eller, ja, jag fick styra lite. Det börjar ju aningen bra det här alltså. Jag styr lite själv med musen. Jag har en känsla av att jag kommer hoppa till och skrika en hel del, bara så ni vet. Micken är på ganska hög nivå och nära min mun, så vi får se. Tanke på att jag inte spelat detta någon gång innan. Shit. Om jag inte spelar det här, det tror jag kommer få quick exit, men jag måste pressa M. Okej. Okay. Shit vad ljudet verkligen i hörlurarna. Alltså det här. Ja. Man kan smyga lite så här, man kan cruncha, man kan hoppa. Man hör ju så här saker överallt, tycker jag. Åh, gud. Det känns jag sitter så nära skärmen också. No, okej. Tända, alltså ljudet verkligen hörlurar, spela med hörlurar det här spelet. Vilken jävla skillnad. Är det jag själv som andas i spelet eller? Oj, oj. Oj, nu börjar han se lite blod och grejer. Okej, okay. Nu går det. Varför blir det så? Varför att han såg massa blod eller? Lite som jag själv, jag tycker inte heller om att se blod. Vart är jag någonstans? Shit, okej. Okay. Hold on left and move in order to move the door. Okej, okay. Kan jag gömma mig över sådana grejer eller? Shit.
Kan jag inte trycka på de här? Alltså gud. Okej gubbar, nu chillar vi lite här då. Ska vi se vad som händer. Nej men jag är lite sjuk som sagt. Och tänkte att då ska vi mysa till det lite. Ah, jäkla hosta. Usch och fy och blä. Ingen dungen hosta här inte. Ännu mer blod. Ska vi verkligen följa efter det här blodgrejset? Är det det de vill att vi ska göra eller? Hahaha. Jag har ingen aning. Vi får väl se. Tänk så ser man någon, hittar man någonting här inne som man inte vill hitta liksom. Öppna upp till något så här skit. Det vore ju inte så jättekul. Men det öppnades ju en dörr hit också. Ja, nu ska vi se om vi är så himla modiga som vi tror att vi är nu då. Testa gå in här. Inte förlora. Kanske. Eller jag vet inte. Shit, jag gillar inte det här alltså. Liksom, vad ska jag göra om det behända saker? Alltså, när ni tittar på den här Let's Playen så... Vänta, ska vi se. Press right, throw it. Okej, vad skulle jag vilja rotera den? Så då, eller? Så går det inte och... Oj, shit. Det kanske inte skulle gjort. Okej, nu fick jag såna här grejer. Tab för min armor. Jaha, det här var ju fina grejer. All is good. Sen is it crystal clear. Titta på den här Let's Playen med hörlurar och ganska schysst volym i mörkret så kommer ni uppleva ungefär samma känsla som jag upplever just nu kan jag säga. Och det är inte så här jättetråkigt. Follow the liquid trail and find its source. Okej, okay. Vi ska följa efter den här grejen helt enkelt. Jag vill bara göra som man säger. Men varför öppnar det sig massa grejer där? Är det inga dörrar där? Nej, det är bara... Shit, det är ju riktigt mörkt alltså. Min hals kliar hela tiden. Vi följer efter den här skiten här nu då. Ser som händer. Kan man inte ta det här också då? Jo, det kan man. Ännu mer sånt där. Jävla. Shit. Ja, du. Jag måste gå lite närmare där, det är det. Vi går omkring med den här nu alltså. Vi tar med oss denna. Ifall, ifall. För det här är läskigt. Är den här man ska slå med den andra sidan? Den är godast. Kanske. Damn. Vad är vi för jäkla ställe egentligen? Shit, ni kliar också för att jag blir nervös. Kliar i mitt ansikte. Ja, det var den här saken jag precis... Jag blir rädd för mig själv. Åh! Någon springer efter mig. Jag hör att någon springer. Jag hör att någon springer. Det var inte jag i alla fall. Okej. Okay. Shit. Det här gillar jag inte. Vad ska jag? Jag kommer dö så himla hårt. Hjälp. Jäkla ljud. Lova mig att ni kör med hörlurarna också. Så att... Oh oh. Jag bara svävar på. Ah, vad hände? Vad hände? Vad hände? Ah, jag blev helt galen. Vad är det som hände? Ah, nej, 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 nej. Han får panik, han får panik. Jag också, jag också. Skojar om jag får panik när han håller på och separ också, eller? Shit. Vi har ju knappt börjat spelet ens. Det är svenska som har gjort det här spelet med. Släpptes augusti, nej. Augusti tror jag, 2010. Mm, hej, vill du att jag ska gå in hit eller? Jag springer runt på den här till. Skit i den. Nu kör vi. Vi tar en stol istället. Let's go. Bara kasta skiten. Där inne finns det ju någonting. Ska vi gå in och kolla? Det gör vi, tycker jag. Fast att jag inte vill. Gud. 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 Okej, tja. Riddarrustning. Det såg man inte i första taget. Nej, det gjorde man inte. Box ännu mer. Gör ingenting. Ah, okej, okay, jag tog den här saken bara sådär. Ja, men det makes sense. Alltså shit. Kolla, alltså han. Bilden blir helt... Ah, grejig alltså. Shit, man. Men. Det öppnas en dörr in till höger där.
stod i början också i spelet, att det är ingen idé att försöka slåss eller någonting i det här, utan spring och göm dig, eller typ, ja, spring och göm dig helt enkelt. Det är så du klarar dig. Ett FPS utan, ja, det är bara first person view, inte first person shooter. Ett FPS-spel. Okej, och nu, hint, Belly, when you're standing in darkness, you seem to slowly drain, turn lights on. Okej, vi måste tända, annars blir han rädd. Okej. För att det är det han inte får. Man ser här kanske den här slide. Okej, han mår lite dåligt nu för att det händer mycket sjuka grejer. Häftigt, häftigt, häftigt. Jag har ett annat så här lite coolt spel som jag vill let's playa sen också. Okej, ska vi fortsätta ner i det här helvetet. Han gillar inte alls när det är mörkt. Okej, men då är det två stycken. Shit, det här är så mycket värre än skräckfilmer alltså. För skräckfilmer kan vara överraskande så här, men här är det ju verkligen karaktären själv. Håller ni inte med om det? Okej. Okay. Are children share him on? Am I really doing this? The young boy? That is really a bit of a rock. Djur alltså. Tack Marcus för att du tipsade mig om det här. Det här ska vi ha väldigt kul med, om jag vågar göra klart det här, får säga. Det får vi väl se. Rainy Hall, okej. Okay. Kan jag ta den här eller? Nej. Vi tar med mig den här facklan så jag kan gå omkring med någonting. Lite Minecraft, men ändå inte. En bok. Okej. Okay. Ingenting jag kunde... Wow, wow. Okej. Okay. Within press reduce your sanity. It can increase by completing puzzle and make progress. Okej. Okay. Men vadå, vad är det jag ska göra nu? Måste jag klara något grej så här nu kanske? Wow. Oj, shit. Jag sparkar ju skepp med allt sånt här grejer. Okej. Okay. Jag vet inte, jag kanske skulle haft den. Jag har ingen aning. Vad står vi nu då? Jag är fortfarande samma. Livet, ja det är okej. Jag har inte blivit slagna eller någonting än. Och här droppade vatten. Okej, okay. Man kan ju hoppa också lite. Även om det inte är mycket. En bokhylla, ska vi fylla alla böcker här nu då eller? Okej, okay. Vad är det här nu då? Är det att jag börjar bli CP eller? He's pounding in hands of shit. Okej, okay, shit. Det här låter ju inte bra alltså. Men vad ska jag göra för någonting? Jag har ingen aning. Ska man inte vara här inne alls? Var det bara liksom läskigt rum? Akta dig typ, eller? Står det nu då? Nej, det är samma. Jag har en låda. Men vad ska jag göra med lådan? Ska jag slå sönder lådan? Jag kan inte det. Nej, man kan ta massa lådor här. Man kanske ska upp här, eller? Nej, det går inte väl. Vi lägger den lådan där. Vi bygger oss något litet grejs här kanske. Shit vad det är mörkt överallt. Ser ju ingenting. Typ. Oj, sorry. Shit, värsta fysiken. Nu känns det rätt safe här inne eftersom man har gått och känt och klämt på allting typ. Men man ska aldrig säga aldrig i och för sig. Okej, rotera den lite. Så, med R-knappen. Nej, okej. Jag vet faktiskt inte om det är någonting man ska göra här. Vi går ut hit igen. Det är ju grymt mörkt här så. Hit in vill man nog kanske. Egentligen inte, men... vad som händer. Det är så jäkla mörkt, vi måste hitta något ställe att tända på. Wow, nu börjar det grejas. Okej, vad ska jag göra, vad ska jag göra, vad ska jag göra? Jag vill bara kolla koll på vad som händer. Det är ju lite scary. Om man ser så. Åh, oh, här har vi någonting. When it filled with oil, you can turn by pressing F, double click. Okej. Ah, sweet. Nu har jag en sån.
Den verkar ju ha olja på sig nu, så att ja. Bra grejer. Det är bra att man inte kan göra någonting med böckerna, typ läsa i dem eller någonting. Det kanske inte det är så sugen på att göra nu i och för sig, men... Man kan plocka ut böckerna i alla fall. Det är alltid kul. Här är det rätt ljust. Okej, växter. Hej, växter. Släcker ner den här lite, vi inte slösa på den nu. Kanske ska använda den till någonting sen. Jag får inga direkt hints om vad jag ska göra. Ska vi kolla det här? Nej, det står bara det. Det stod ingenting annat i... Är det här oljegrejen? Ja, ah, det var det. Shit. Då hade vi inte så mycket. Jag vet inte hur mycket allting kostar eller hur lång tid det tar innan det drainas. Klihalsen. Okej. Vi går in här. Med lampan kan vara en fördel. Så släcker vi den lite och så har vi tänt lite här. Kan ju också vara bra. Men ja, för här är det väldigt mörkt. Ser verkligen ingenting typ. Men det fanns fler ställen och light. Men det är ett stort rum ändå, så att vi kör på bara. Ska ta reda på vart den här skiten kommer ifrån. Ja. Okej, inget speciellt där typ direkt kanske eller så tror jag. Hoppas jag inte, vill jag inte. Där hittar vi någonting. Någon rulle. Shit, den drainas mycket den här. Och här inne behöver vi ta. Ge mig olja. Okej, nu skakar det loss här. Chilla nu mannen, chilla nu mannen. Chilla. Hosta. Vart är vi någonstans helt seriöst? Vart har de tagit mig liksom? Vi tänder ett litet ljus. För att, vadå? Kan vi inte läsa här nu då? Finns det ingen... Hjälp mig med någonting här? Eller ska jag bara gå runt och vara skitskraj hela tiden? Kommit in lite mer i det nu i alla fall. Och jag har liksom ingen koll alls på tiden just nu. Jag skiter den eftersom jag kan också... Oj. Spela in en lång klipp som helst. Tinderbox, yay. Ska vi elda eller? Släng in den här, vi är här. Kanske lika bra. Gick inte elda den. Syn. Kan man fylla på någonting här då? Typ? Okej, elden. Nej, kanske inte. Okej, vi går vidare. Mot in i helvetet. Här var det inte mörkt, eller? Okej. Ett bra ljud, maybe. 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self,
Daniel.